14 eller 14, 21 eller 15, det beror på vilken matte du läser. Jag ska bara klistra in. Frågan är, figuren där, frågan är, ange ett uttryck för fyrhörningens omkrets enklast möjliga form. Så har vi omkretsen, runt omkring, så har vi 2x, är där med x, är där med 6, är där med 5. Så har vi 3x, är där med 11. B-frågan, det här är A-frågan och B-frågan här uppe. Hur lång är den längsta sidan om omkretsen, 20, omkretsen är 23, alltså 3x är därmed 11 är lika med 23. Om vi subtraherar båda led med 11, så är 3x är lika med 23, det blir 2, 12. Och om vi dividerar båda led med 3, så har vi x är lika med, vad blir det? 4. Det vill säga, den här blir 8. 2 gånger 4 är 8 cm. Det här är 4 cm. Mm.